Er den på, du? Er den på? Hei da. Du har hørt alle ting vi har sagt her. Ja, då blir det katt hela vägen. Var de hårda? Det är det bästa. Vill du hellre ha dem blöta? Eller fuktiga? Ja, vi går ut. Men nu kan vi det här med omklädningsrum. One eternity later. Ja, vi har inte börjat här. Jag kan inte sitta här och prata för mig själv i 5 minuter. Hoppa, oj! Oh. Det var hållt då, Pejsan. Väldigt hållt. Det blev mycket skrik på Niklas idag efter back-back-pass. Bara back-back-pass. Jag får känna på din klubba. Är det P90? P90 utan knopp. Den här vill jag testa. Byta till P90. Ja. Nej. Klubbtekniken är inte med idag. Känner vi direkt. Ska vi se. Nej. Plexiskott. Gillar vi inte. How does it feel that have that black hairy thing next to your mouth? Yeah, it feels unbelievable. Really fun. Don't say anything crazy. Don't take it too deep. Na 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 na. N U F. Den sätter sig på huvudet faktiskt. Där ja. Har vi hittat nätet. Skönt. Se om vi kan skjuta lite puck mot någons blad. Vi har Molle i sikte här. Och det är träff. Och det är träff. Oj, han blev lack nu. Förlåt Molle, jag var tvungen att göra lite content här. Vart åker backcheckaren då? Där ja. Vilken backcheck. Hannes, har du något kul skämt eller? Har du något kul skämt? Skämt? Men du hade ju massa inne i omklädningsrummet. Ja, men ja. Jaha. Vad var det nu? PP. Hoppas det går bättre än på match. Men det här är det börja. Nej. Åh. Oh. Det är läget igen. Ja. Ta tre snabba in, hytta, slagskott. Då kan du börja passa också. Ja. Nej, ja. Där kom den. Ja, ett mål. Ett mål på träningen lika med tre mål på match. Hoppningsvis. Det är bra. Det känns bättre. Ja. För det, då är det bättre att de stannar hela tiden ju. Ja. Så vet vi det. Ja. Så blir det inte alltså miss. Om jag ser att du är här allerede, ja. Och jag får presse. Ja. Ja. Men det, då snackar jag. Ja. Na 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 na. N I F.
Men Niklas, han är inte... Han är lite kameraskygg. Jag åker i min ensamhet. Ska vi möta våra egna forwards? Första där spelar vi fram. Ja. Han går med... Om de börjar så är det en back som svart som... Tar ja, börja. Han anfall. Ha? Jo, det är klart jag läser, men det är ju bara första starten som är svår. Grejen är att du kommer alltid spela ut, sen ska du försvara. Ja, och sen anfalla. Och göra mål. Man ska liksom inte anfalla efter passet. Nej. Utan då ska vi bara chilla. Vänta in mig. Nej, chilla alltså. Det där gillar inte Pontus. Chilla. Passa som chilla. Ja! Sorry, bro. Sorry. You okay? Oh.